Vi är ju här på vårdcentralen, så det är ju ingen som vet att det är just psykoterapi du går i. Och hur många blir det i gruppen? Det blir du och så blir det tre till. Kan vi tala lite mer om dina symptom nu? Jag kan inte sova. Hur ställer du dig till psykoterapigrupp? Jag vet inte fan vad jag ska ta mig till. Sover du fortfarande dåligt på nätterna? Du är så fruktansvärt attraktiv, Björn. Om Stig Petrés hemlighet. Seriestarten 6 december i Ettan.